den så alltså Tillbaka med ny video avsnitt 3 av HV71 säsongsläget Förra videon spelade vi klart hela, slut, eller hela säsongen och vi tog oss till slutspel såklart. Vi vann ligan till och med. Och Vi tog också in två nyförvärv som jag läste i era kommentarer i förra första avsnittet då, och tog in två spelare som ni rekommenderade. Den första var då Lukas Värmblom plockade vi in från Mora. Som har varit en ganska bra spelare för och 16 poäng på 25 matcher plus 7 har han varit. Så det är ändå ganska bra skulle jag säga. Platsar in ganska bra in där i andra linan. Och Sen tog vi också in Daniel Gunnarsson från Västerås. Också varit ganska bra. 11 poäng, 25 matcher plus 15 är ju helt okej. Okay. Helt okay. Backsidan har blivit ganska mycket bättre där och i målet har vi såklart Filip Larsson, 71 overall. Vi ska då möta Kristianstad vid i första omgången. Här Vi borde vinna, och allt jag har att säga, liksom, om vi inte vinner. Jag kommer bli riktigt, riktigt besvikna. Men de hade Julius Bergman ändå som är en väldigt bra back för att vara i Allsvenskan. 73 overall. Var det väl så när de han i Free agency gjorde dem. Och sen har de väl också lite sådär andra lirare har de ju som... Den här Sideroff En riktigt 68 av roll 67, 66, 62. liksom De har ju några... Ja, men vi har ju det bättre laget. Det finns ju inget annat. Eh, backsidan som sagt är väl helt okej. Okay, 73, men sen liksom 61, 66, 61. Vi har ju bättre målisar då. Då hade de den där eh, dansken, Ja 65 av roll <tryk> Ganska bra men... Vi har ju Solklart, det bättre laget. Så här ser slutspelsträdet ut om ni inte kommer ihåg det. Vi ska möta Kristianstad. Och eh, ja, vi kör på helt enkelt. Vi går väl direkt in. Erik Stahl ska spela i Kristianstad. Liksom den, den såg nog inte han komma. Ehm, <clears throat> men ja, vi är storfavoriter. Det är allt man har att säga. Alltså, vi kör väl igång direkt här. Simulera... skipa första! 1-0 Kristianstad. Okej, okay. ja, det här blir bra. Det här blir, väl kul. det här blir kul. Kom igen nu gubbar! Alltså, det är... 2 0-3, tack. tack, tack tack. Erik Ståhl reducerar den. 1-2, men... Äh, ja. Jag är... jag börjar bli lite nervös. ändå Första matchen, då visst det är ett tag kvar. Men, äh, ja, okay. Andra perioden leder Kristianstad fortfarande. Vi går in i tredje nu och de har ett powerplay. De har powerplay. Oj, oj, oj. Skotten är jämna. Skotten är jämna. Man vet aldrig med EA Sports simuleringen. Det kan ju gå åt skogen ibland. Och vi har inte mål. Hallå? Ska vi göra ett mål eller någon? Vi förlorar första matchen. Vi förlorar första matchen alltså. Julius Bergman, Två assister. Ja, yeah. okej, okay, okej. Okay. Jag ska bara gå in och kolla kedjorna en gång till. Alltså, vad har vi? Har vi det bästa? Alltså, vi skulle kunna dra upp Umicevic i andra men... Det ska väl inte vara några fel? Jag ska kolla in powerplay också, det ser bra ut här eller? Jag tycker det ser ändå ganska bra ut. Ser Nybäck stå... Stål Ulström. Uh, ja, ja, ja. Nej men det där ser ju... Det är inga, inga problem alls. Det är, kanske bara var lite nerver. Lite så sådär, det händer ju. Erik Stahl visade vägen. Skippa första! Men alltså vad i hela världen? Okej, okay. oh, nej, det här. 1-0 Kristianstad. Oh, tack, tack, tack. Sjöblom. Holm, tack så mycket. 1-1. Tack. Nu måste vi göra lite Nu måste vi kliva upp här gubbar. Alltså, deras lag är inte i närheten av vårt. Inte i närheten av vårat. Tack. Tyler Weasel Tack så mycket, vi leder matchen. Vi leder matchen. Vi leder första gången i den här serien till och med. 2-1. Så ska det vara, nu behöver vi en 3 Powerplay, 5 mot 3. 5 mot 4, vi har inte alls mål. Alltså, va? Nej men alltså, vad i hela... Olhaver. Vet inte ens vem du är faktiskt om jag ska vara ärlig. Men 2-2 Göran. Där ja, Powell. Mycket viktigt. Skotten leder vi stort också. 3-2, två minuter kvar. Tack, vi håller i. Vi vinner matchen. Vi reducerar i matchserien. 1-1, Umisevic, två assister. Weasel 1 plus 1. Det var den där tredje kedjan gjorde ett bra jobb tydligen. Tydligen, vi går direkt in. alltså Ingenting att vänta på här känner jag nu. kommer jag nu. Jag tror, jag hann inte kolla men jag tror det var på bortaplan dock va? Där är Eric Stahl så 1-1 på bortaplan kanske inte är så illa. Ändå. Erik Stål visar i alla fall vägen, det får man säga. Rutin! 36 år gammal. Han har varit med förr. Han har varit med förr. liksom Han har inte tagit, med, tagit upp ett lag i SHL, men... Han har gjort lite i NHL om man säger så. Nu möter han Kristianstad och vi leder med 1-0. Lite nervös är jag ändå faktiskt att det här... Är, vi... Skotten i jämna boxplay. Nej, men alltså Karlsson. 1-1. Powerplay direkt efter att De dominerar skotten. 22-11 i skott. Tjing Krak sätter den dock. Oh. Men de leder fortfarande skott. vilket är lite läskigt. Lite, ganska mycket läskigt. Vi, letar ledningen, är bra. Vi har ledningen in i tredje. Kom igen nu då, varvs. Kom igen. Håll tätt nu bara då. Skotten dominerar. Alltså Larsson i kassen gör ett grymt jobb. Det är ingenting att säga men alltså ett litet 3-1... Nej, det är boxplay. boxplay. Alltså Larsson är grym eller? Grymt, grymt, grymt. Håll snälla nu då. Vi vinner. Vi vinner! 2-1 i matcher. Den satt långt, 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 långt in. Shincrack Larsson. 97 procent Klart det var viktigt och vi har vänt serien. Vi led med 2-1. Kolla lite där, så Södertälje leder med 2-1 mot Modo. Björklöven leder 2-0, Vita Hästen. Um, har 2-1 ledning de också där. Så uh, ja... i Sports Arena ska vi spela, jag tror jag vet riktigt, jag tror det är våran. Um, har vi, de har ju inte listat ut vad arenan heter än, EA Sports. Inte så lätt. 2-1 i matchen. vi kan göra 3-1 nu. Det är ett viktigt läge här. Alltså, skotten. Alltså 8-1 direkt, men vi sätter den. Det andra skottet i matchen. Shinkrack, Shinkrack, Två mål. Vilket är viktigt. 3, såja Värnblom nu. Och andra kedjan vaknar till det plötsligt. Två mål av Shinkrack, och ett av Värnblom. Alla spelar ju andra kedjan, mycket viktigt. Så här vill jag se lite mer utav, ja. Så här trodde jag det skulle vara hela tiden men... Åh oh, nej, de ville göra det lite mer nervöst men... Om ingenting galet händer nu så borde vi väl... Alltså de leder skottet ändå. De skjuter mycket, det får man ge dem. Skjuter väldigt mycket, det får man ge dem men... 3-0 står det. Filip Larsson gör det grymt. Grymt, grymt jobb. Vi kör 3D powerplay. Ingenting. Ska han hålla nollan till och med? Det hade ju varit trevligt va? Trevligt, 3-0, det känns som det är lugnt. Väldigt lugnt. Och det kommer gå mot en 3-1 i matcher. Jag var lite, lite, lite nervös där första matchen. Förlorade mot K Kristianstad liksom. Tre stjärnor, är det Larsson? Det är Sinkrak och Larsson. <coughs> Inte så himla konstigt, 2 plus 1. Riktigt fint där, riktigt fint. Nu behöver vi bara en vinst till så har vi gått vidare. Ska vi ta en lilla checken igen här då. Nu känns det lite bättre här, 3-1 i matcher. Ja, um, oh, det är jämnt i de andra serierna också. Poängligan då? Kan kolla på den senare. Um, men ja, oh, nej men vi kör väl igång då. Simulera sista. Hoppas vi sista. Så kör vi. Gånger 8 speed. speed. Boxplay direkt. <coughs> Kik sätter den i powerplay alltså, okej. Okay. Draganumicevic-kingen. Kingen sätter 1-1. Jag gillar inte det här laget. Alltså. Det är skönt att han lirar. Känner att vi har en bra första, andra och tredje kedja. Oh, Svensson sätter dit dock 2-1. 2-1. Klart vi ska ta ut någonting i förskott, men de har skjutit sju skott och gjort två mål. Larsson har en lite svagare insats. Värnblom har kommit igång nu. Han har kommit igång. 2-2. Där ja, Davidsson också. 3-2. Nu börjar vi snacka här. Nu snackar vi... Håll i nu. Ett mål i powerplay hade varit trevligt också men... Vårt powerplay har varit iskallt. Helt iskallt där vart. Jag är inte riktigt vad det är för fel men... Tycker ändå vi har ett bra powerplay. Där ja, Powell sätter den. 28 skott har vi skjutit. 4-2 leder vi med. Det går mot... En plats i semifinalen, om Nybäck kommer dit. Till och med får han första målet i den här... Serien tror jag det är. Vad? Kik sätter ännu ett powerplay mål. Men det ska väl inte vara någon fara på taket. 16 ska... Okej, okay, okej okay, nu. <laughs> <laughs> Vilken jinx. Största jinx jag, jag någonsin sett tror jag och 19, då sätter off. 4, 5 och sen 55 sekunder kvar då sätter han 5-5 Det är ju en galen choke alltså. Det är en galen, galen, galen choke. Och helt plötsligt är det overtime. <laughs> vad är det här? Oh, kom igen nu alltså. Powerplay. de har varit Det är ett långt. Hallå! Fem minuter eller vad var det där? Oj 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 snälla. Om igen nu någon. Ja... Shane Shinkruck. Åh oh, gud vad de ska göra det nervöst här. Alltså 6-5. Vi vinner till slut. Värnblom 1 plus 2, Zion Nybeck 1 plus 2, Ciderhoff alltså han gjorde sitt bästa det. Det får man säga. Oj oj oj, ska vi simulera och se vad vi får det nästa omgång då. det är han vidare, Björklöven är vidare. Och Vita hästen är det vi ska möta. alltså Okej okay. Vita hästen, vi kollar in poängligan. Det är Sion Nybeck som verkligen ryckte upp sig där. Shinkrack, alltså andra kedjan. Riktigt bra där, de har fått in en fin kemi där. Nybeck, Shinkrack och Wernblom liksom Gunnarsson, fyra sist från backsidan också. Nu ni kollar på forwards första. Stål började bra, lite långsammare sen. Umisevic, bra där. Första kedjan dock. Davidsson och Ullström. Hoppas man väl lite bättre få när de är 73-74 overall men... Kanske tar det i nästa omgång i sådana fall då. Backarna då. Gunnarsson var en riktigt bra värvning så en bra rekommendationer där. Um, inga skador fick vi heller vilket var ju riktigt skönt. Och Larsson var ändå överlag ganska bra skulle jag säga. Så nice, nice nice Vi kollar in Vita Hästen när vi ska möta... Och Kahoon har de tagit in och Malgin. Okej okay, nu blev jag nervös direkt här. Kahoon, 79 overall har de plockat in. 5,7 miljoner dollar ger de Sen Malgin har de också signat för free Så alltså 4 miljoner. De har pengar i Vita Hästen. De dominerar ju såklart. Kruseman. Um, ska vi kolla in uh, så här vad har de för forward? 79, 77, 67, 60, 62, 66, 57, 68. Alltså, ja... Um, ganska bra har de väl ändå, men vi, klart, vi har mycket bättre spelare som forwards. Men Kahoon och Malgen nu blev man ju lite nervös direkt va. igen uh, 68, 63, 69. De har en 72 ändå, så de har ju ändå ett ganska bra lag. Backmålisar då? Väl inne. De har ju satt sig hur många som helst i Free Angencen. Klart det inte blir lätt då. Vi har ju satt så att man får värva en. Till mig, men... Då bottarna kan ju värva hur många som helst och de har värvat en del och... Jaha, eh, ganska bra har de då. På ganska bra lag har de värvat ihop sig får jag säga. Ska vi se här, det är alltså Södertälje, Björklöven i nästa... Och sen har vi Vita Hästen, det känns ju som att vi har det bättre laget. Det har vi också men lite nervös blir man ju när man såg den där Malgin och och Kahun. Men det här laget i alla fall, det känns ju som att vi borde ta det men man ska ju inte ta ut någonting. Vi vinner i alla fall första omgången. Vi tar nästa omgång i nästa video mot Vita Hästen. Så! Vi avslutar där då, men ni får jättegärna tumma upp videon om ni tyckte om den. Subscribe om ni är nya så ska vi försöka ta HV71 upp i SHL även på min lilla, min lilla säsongsläge här. Så kanske vi kan göra en säsong 2 i SHL. Kanske, kanske. Men jag måste ta, få ta oss förbi Vita Hästen först. vi tar vi nästa video. Så hej då!